När man följer Jesus så måste man sprida ordet till folk. Där ingår det barn och ungdomar. En liten bebis förstår ju givetvis ingenting om sanningen. Så en liten bebis kan inte hamna i helvetet. Men när man kommer upp i den åldern där man vet vad som är rätt och vad som är fel, då är man gammal nog att ge sitt liv till Jesus. Så även barn måste omvända sig. Jesus har sagt till mig att jag ska bland annat åka till 3 olika skolor och evangelisera. Det är ett gymnasium, ett lågstadie och ett mellanstadie, högstadiet. Alltså då kommer jag sprida ordet till alla från 7-årsåldern till, vad blir det, typ 18-19-årsåldern. Plus lärare givetvis. Och Jesus sa till mig att jag skulle åka till ett hotell. Ett relativt nytt hotell i Göteborg. Jag har besökt det hotellet en gång och bodde där i 2 dygn. Och Jesus sa till mig i en dröm att jag skulle åka dit och evangelisera. Så jag åkte iväg till det hotellet och där tror jag, det verkar som att det finns en skola där i den byggnaden. Och då kom jag dit och då började jag evangelisera och då tar jag alla i min väg. Liksom om det är barn, om det är ungdomar, om det är gamlingar, det spelar ingen roll, alla behöver Jesus. Och där var det en hel del barn som jag spred ordet till. Jag kan visa här. Vill du ha skrift om evangeliet? Jag delar ut såna här. Det är om Bibeln. Om Jesus Kristus. Jesus är Gud. Jesus är Gud. Jo, Jesus är Gud. Om du ger ditt liv till Jesus så kommer du få evigt liv när du dör. Han älskar dig. Han är den enda vägen till himlen. Jag filmar för säkerhet. Vill du ha skrift om evangeliet? Vad är det? Jag delar ut sådana. Det är om Bibeln. Jesus är den enda vägen till himlen. Han älskar er. Om ni ger era liv... Vad sa du? Vill du ha en? Filma den. Ja. Vill du ha en? Tjena. Filmar du? Det är bara för säkerhet. Det finns ju de som inte gillar att man gör sånt här. Hej, kameran. Hej. Vill du ha en skrift om evangeliet? Filmar du? Ja. Det är så här att när jag filmar så har jag det för 2 skäl. Dels säkerhet, men dels ibland lägger jag upp på YouTube. Och nu blev det så att jag la upp detta på YouTube. Så att i början tänkte jag att det blir nog inte så. Det var därför jag sa i videon att jag har det bara liksom för säkerhet. Men det är så att ibland lägger jag upp videos också. Och jag tänkte att jag vill gärna ta upp det här att sprider man ordet till barn och ungdomar så får man mycket, blir man för full. Så är det. Men vi måste sprida det till alla. Om du går in på livsvalet så kommer du till en sida och där finns en video med. Om du går in på den videon så kan du gå in och se många videos jag har gjort om sanningen, om Bibeln och så vidare. Så att du kan gå in på Jimmy Bergman, Jesus är Gud och Johannes 14:21 på YouTube. Det är direkt live. Nej, det är inte direkt. När kommer du lägga upp det? Det är inte säkert jag lägger upp det här. Jag har det här med som säkerhet. Vadå? Som säkerhet, för det finns ju många som inte gillar att man gör det, delar ut såna här och sprider ordet. Så att det är därför det är som en säkerhet att ha detta. Jag ska få ner på det. Vad sa du? Jag ska få ner på det. Ja, gör det. Men är det en bra video kanske jag lägger upp den. Det visar sig. Jag har över 500 på en kanal, sen har jag en annan kanal där jag har runt 300. Sen har jag en kanal där jag har bara 3. Jag har 25. Okej. Okay. Ja, ha det så bra. Hej. Nej, du måste leva för Jesus. Du måste omvända dig från all orättfärdighet. Om du lever i orättfärdighet så omvänder du till exempel våldsamma tv-spel. Det kan du inte spela längre om du följer Jesus. Och sådant. Sen när du lever rättfärdigt, då om du gör Jesus vilja, om du sprider ordet till folk, om du lever ett heligt liv, då kommer Jesus uppenbara sig för dig. Han ger mig drömmar. Jag har funnit Jesus. Så lever man för honom så kommer han uppenbara sig för dig. Så att kyrka så kan vara bra att gå till. Jag går till kyrkan när jag fastar, när det är typ påsk och så.
Okej, men kom ihåg att du är, det är jättebra att du går till kyrkan, säger jag ingenting om. Men kom ihåg att leva för Jesus även alla andra dagar i veckan. Det är min poäng. Att du inte bara till exempel på söndagar lever för Jesus. Går till kyrkan och sen måndag till lördag lever du för djävulen, om man kallar det så, du förstår. Nej, men alltså om du gör det, förstår du? Nej, vad köpte du din GoPro för? Jag köpte, det är ingen GoPro, men det är en liknande modell. Det i Elgiganten. Den kostar bara typ 900. Men jag köpte med det här, alltså runt det här. Det kanske kostar 1300 eller bara. Men jag kommer köpa. Nej, det har jag inte gjort, men de spelar i fotboll. Ring bara på dem som står bredvid. Nej. Du kan bara säga till dem. Jo, så sett. Fick du en sån här? Nej, det är inte. Okej, det var inte bra. Vill du ha en ny? Vill du ha en? Har du fått den? Nej. Nej, du kan få. Du har fått, ja. Nej, det är om YouTube också, faktiskt. Vill du ha en skrift om evangeliet? Jag delar ut sådana. Vad heter kanalen? Jag har tre kanaler. Ja. En som heter Jesus är Gud. Ja. En som heter Jimmy Bergman. Ja. Och en som heter Johannes 14:21. Jimmy vadå? Jimmy Bergman. Vilken har mest du med namnet? Jesus är Gud. Och där gör jag svenska videos. Kommer du ihåg? Du kan söka på YouTube. Jesus är Gud. Och där får du många... många videos. Vad sa du? Ja, du får det. På Jesus är Gud så har jag typ 500 eller någonting. Men på sen har jag två andra kanaler. Men Jesus är Gud har jag mest. Vad håller du på med? Jag delar ut sådana här. Vill du ha en skrift om evangeliet? Vad är det för någonting? Det är om Bibeln. Precis, det är min. Ja, det är om Bibeln, om Jesus. Jag sprider ordet. Det är det här sant då? Det är sant, ja. Jag filmar det nu. Jag filmar nu, ja. Jag har läst Bibeln bara. Okej, jättebra. På vilken kommer du lägga ut det? Det är inte säkert jag lägger ut det här. Det är bara om det blir bra och så. Så lycka till. Ja, du också. Men hur många ställen har du varit på? Jag har varit på många. Jag behöver inte den här. Okej, vill du inte ha den? Nej, det behövs inte. Ja. Fick jag på en? Fick du en? Nej, jag behöver inte. Fast jag har så få kvar. Vad du var rektor istället? Det kommer inte räcka. Det kommer inte räcka idag till alla. Vad du var rektor menar du? Har du fått den, Ina? Nej. Varför inte spela skjutspel? Bara för att det är... Han har visst den skjutspelna. Alltså? Har du två? Okej. Okay. Men Bibeln säger att vi ska inte titta på, ha våra ögon på ondskan, förstår du? Och det våldsamma spel är ondska, när man håller på och dödar folk till exempel på skärmen, gör hemska grejer, det är en synd. Så det ska vi, att spela våld... Jag spelar Call of Duty. Okej. Okay. Men jag låter dem döda mig på Call of Duty, då gör jag en god gärning. Det är ingen god gärning. Du ska inte spela sådana spel. Jimmy Bergman. Så här. Har du fått en sån här? Ja. Skriva så. Ja, Jimmy fast med I. Jag har inte fått. Har du inte fått? Ja, ha det bra. Fast jag har så få kvar. Det här är knappt. Jag ska ha några som jag ska ge till dem som jobbar. Nej, det är bara cola. Vill ni ha skrift om evangeliet? Vill du ha skrift om evangeliet? Vill du ha en? Vill du ha en? Ja. Vad är det? Vill du ha? Det är skrift om evangeliet. Jag delar ut sådana här. Nej, det är bra sagt. Vill du ha en? Skrift om evangeliet. Om Jesus Kristus. Vill du ha skrift om evangeliet? Jag delar ut sådana. Tack så mycket. Vill du ha en skrift om evangeliet? Jag delar ut sådana här. Ja, nej, tack. Okej. Vill du ha en sån här? Skrift om evangeliet. Skrift om evangeliet. Jag delar ut sådana. Varsågod. Vill ni ha skrift om evangeliet? Om Jesus Kristus? Vill du ha en? Vill du ha en? Okej. Okay. Vill du ha skrift om evangeliet? Varsågod.
senare när jag hade spridit det till en hel del barn, men även andra, så var det så här att mitt uppdrag då var att gå in i hotellet och ta dem i receptionen och så. Det jag kunde gjort var att bara stänga av min kamera och gå in och säga att den är avstängd. Men folk blir lite nojiga och så ändå. Saken är att när jag är ute på gator och torg, då brukar jag filma. Men när jag går in i någons byggnad, då gör jag inte det, för att där är det deras byggnad. Så av ren vett och etikett, om man säger så, så valde jag att inte bära kameran när jag gick in i hotellet. Så jag tog av mig kameran. Och sen när jag kom ut ur hotellet så var det så att ett av barnen som jag hade spridit ordet till innan hade då gått in på min YouTube-kanal. Och där hade det barnet sett att jag hade en video som heter Alla katoliker är på väg till helvetet. Och det är sant, för de är avgudadyrkare. Och då blev han lite sur och så, och sa att han var katolik. Och då sa jag till honom att katoliker är i villolära, för det är avgudadyrkan. Man ska inte be till döda människor som Jesus mor, eller bygga till statyer eller sådant. Man ska liksom inte hålla på med sånt. Och då sa han, du vet ingenting, och så gick han därifrån. Det var det enda som liksom, när det gäller barnen, som inte är med på min video. Och det var inget speciellt överhuvudtaget. Så att jag fortsatte evangelisera efter det. Och sen kom det då lärare en efter en och gick på mig. Och de fick då höra sanningen. Har du fått en sån skrift om evangeliet? Vill du ha en sån? Nej, tack. Okej. Okay. Är det du som går och pratar med eleverna? Ja, det är Jesus och ja, annat, absolut. Han är enda vägen till himlen. Ja. Jag skulle vilja be dig sluta med det. Okej, men det är Gud som har sagt att jag ska åka hit. Ja, så prata med barn tror jag inte Gud har sagt. Gud har sagt att jag ska prata med barn. Även okay. Barn kan hamna i helvetet. Ja. Men så att jag pratar med alla som kommer i min väg. Ja. Barn, äldre, gamlingar. Jag gärna prata med personal på skolan. Ja, men alla bör Jesus, även unga. Exakt, men du pratar inte mer med de barnen angående Jesus. Varför inte? Jag struntar i om Gud har sagt det till dig. Barn tycker inte om en främmande man kommer fram och pratar med dem. Ja, men jag lever för Jesus, ja. Så är det. Jag tar alla, som sagt, gamlingar, barn, allt. Jag står här, de som kommer i min väg. Lyssna på mig nu vad jag säger här. För att barn, vi vuxna män, går inte fram och pratar med barn hur som helst. Fast Gud har sagt att jag ska göra det. Jag lider ju inte dig, jag lider Gud. Ja. Lider jag dig så hamnar jag i helvetet. Lider jag Gud så kommer jag till himlen. Ja, perfekt. Jag är till oss mina. Ja. Nej. Ja. Men du får också respektera att det finns vissa regler. Vad är problemet att sprida sanningen? Det är bara för att han hatar Jesus. Nej. Han hatar Jesus. Han hatar evangeliet. Det, hade han varit kristen skulle han... Du låter precis som alla andra fanatiker. Jag är ingen fanatiker. Nej, men du pratar precis som en just nu. Jag följer Jesus. Nej, okej. Det är helt okej. Ja. Det respekterar jag. Ja. Men du måste också respektera. Om vi ber dig om en sak, så lyssna gärna då. För Gud och Jesus, vem det än är, Allah, Buddha, vem det är, de vill att man ska lyssna på folk, okej? Ja, precis. Jesus vill att jag ska lyssna. Och det är han som har sagt att jag ska åka hit. Jag åker inte hit för att... Annars får jag ringa till en annan enhet som kommer och prata med dig. Okej, då får jag tillfälle att prata om sanningen. Fast det är... Nej, men du, ta inte det fel. Nej. Bara lyssna på oss och respektera det. Jo, men alltså jag lyssnar, ja. Men jag... För jag dig och det är du. Gud har sagt att jag ska komma hit och stå här vid hotellet. Sen de som kommer med mig. Ja, men lyssna på mig nu. Ja. Jag respekterar vad du tror på. Det är inget problem. Så länge du respekterar vad jag tror på och vad jag vill dig nu. Jag respekterar vad du tror på. Vad du tror på. Bra. Kan du respektera då att vi gärna inte får en vuxna som går upp in här? Eller jag finns det inte. Jo, fast det är ju, de måste ju komma till himlen om också. Det är ju, även barn kan hamna i helvetet. Ja, visst. Men det är vad du... Men grejen är så här. Men sen är det så här att de flesta av barnen nu har jag redan pratat med. Ändå så att det... Jo, men nu är det några av barnen som känner sig rädda. Det kanske är bra. För då kanske de ger sig till Jesus. Nej,
Ramo, nu går du härifrån. Nu går du härifrån. Okej? Okay? Kan du respektera det nu? Alltså jag lyder ju Gud. Ja, okej. Okay. Ja. Då vet du vad vi har sagt nu i alla fall. Ja, det vet jag. Ja. Ja, absolut. Vill du ha en sån här skrift om evangeliet? Oj, nej, tack. Jesus är Gud, den enda vägen till himlen. Om du ger ditt liv till honom får du evigt liv. Hejsan, vill du ha en skrift om evangeliet? Jesus är Gud, den enda vägen till himlen. Han älskar dig. Om du ger ditt liv till honom så får du evigt liv när du dör. Det var bra. Jättebra, det är sant. Hejsan, vill du ha skrift om evangeliet? Varsågod. Jo, fast jag gör Guds vilja. Har du tänkt? Men du, jag gör Guds vilja, jag lyder inte dig, jag lyder Gud. Om du inte ger ditt liv till Jesus kommer du brinna i helvetet. Har du tänkt på det för en sekund? Även barn kan göra det. Så att även barn måste ge sitt liv till Jesus. Vill du ha en skrift om evangeliet? Nej, men jag frågar dig. Nej, men jag är här, jag är evangelist och jag frågar folk. Har du tänkt på det att om du inte ger ditt liv till Jesus så kommer du brinna i helvetet? Tänk på det. Ge ditt liv till Jesus, annars kommer du brinna i helvetet. Tänk på det, okej? Okay? Vill du brinna i all evighet? Du behöver Jesus. Du är en syndare. Du behöver ge ditt liv till Jesus, okej? Okay? Ursäkta, vill du ha en skrift om evangeliet? Jag delar ut såna här. Varsågod. Slängde du den? Syndare, du kommer brinna i helvetet om du inte ger ditt liv till Jesus. Vill ni ha en skrift om evangeliet? Hejsan, vill du ha skrift om evangeliet? Ja. Vill du ha en skrift om evangeliet? Jag delar ut såna här. Ja. Du kan ta den, varsågod. Ja. Hej. Vad spelar det för roll? Jimmy heter jag. Jimmy? Ja. Är den på nu? Den är på. Vill du ha en sån här? Du har ett kors på dig. Jag är ren kristen. Är du kristen? Ja. Okej, okay. Då gillar du det jag gör. Jag gör Guds vilja, jag är här och sprider ordet. Vad gör du för Jesus? Sprider du ordet till Jesus? Nej. Vad är det? Du har tydligen skrämt lite barn. Jag har inte skrämt, jag har sagt sanningen. Ja, men lyssna, om du, om... Hon är en ljummen kristen. Ja, men jag sa det. Ja. Men du är ju kristen, människa. Ja, då måste du ju sprida ordet till folk också. Vet du inte att barn och ungdomar kan också hamna i helvetet om de inte slutar synda och ge sina liv till Jesus? Ja. Du kommer ha deras blod på dina händer på domens dag. Jesus kommer ta dig och kasta dig i helvetet för att du inte varnar andra. Vet du det, att om du inte varnar andra för att ge sina liv till Jesus och leva rättfärdigt, så kommer du själv hamna i helvetet. Du kommer ha deras blod på dina händer. Du är en ljummen kristen. Inte alla som kallar Jesus för sin herre kommer komma till himlen, utan de som gör faderns vilja i himlen kommer komma till himlen. Men man får inte filma folk. Det får man. Nej. Jo, det får man. Nej. Jo, det får jag. Kolla, för jag har lagen på min sida. Nej, men jag vet. Om jag inte vill bli filmad. Då får du gå härifrån. Ja. I så fall. Fast jag tänker att man behöver... Tänk på det att du har inte Jesus respektera. I ditt liv nu. Du vet det, va? Du har inte Jesus i ditt liv för du är en ljummen kristen. Du försöker stoppa evangeliet för att spridas. Nej, du har ett kors på dig. Det betyder ingenting. Dör du nu så kommer du hamna i helvetet. Du måste tänka på det. Nej, det stämmer inte. Det stämmer, för att du försöker stoppa evangeliet. Så är det inte. Jo, det gör du. Du är för på, förstår du? En människa måste få upp. Det är inte du som ska... Alltså det... Jag är här för att Gud har sagt att jag ska vara här. Mm. Gud har sagt att jag ska vara här. Man måste... Jag är trång på det sättet. Du är väldigt hård, liksom.
Jag är inte hård. Jag är hård mot de som är hårda mot mig. Tror du jag pratar så här med folk som är... Men de kanske... är rädda för dig. Men det är en frukt, inte en dålig frukt. Alltså om de blir rädda, om de blir rädda så blir de ju rädda för sanningen. Ja, jag har ju bara berättat sanningen. Nej, men du hör inte vad jag säger. Du är en ljummen kristen. Du måste omvända dig och ge ditt liv till Jesus. Hejsan, vill du ha en skrift om evangeliet? Varsågod. Så de påstår alltså att jag gjorde barnen rädda. Jag nämnde aldrig ens helvetet till barnen. Ni ser själva i den här videon hur jag pratade med barnen. Jag nämnde inte helvetet. Jag sa det att jag tog upp Jesus kärlek. Att Jesus älskar dem. Att om de lyder honom, lever rättfärdigt, så kommer de få evigt liv i himlen. Så de hatar evangeliet. Det är därför de attackerar mig. Så är det. Så tänk på det att när ni följer Jesus så kommer det vara så att ni kommer bli förföljda. Folk kommer hata att ni sprider ordet. Speciellt om ni sprider ordet till barn och ungdomar. Då kommer ni få mycket förföljelse. Men det är så, man måste sprida det till alla. Gud välsigne er.